Välkommen till dagens tanke. Jag heter Kersti Esselvall Smårs och jag arbetar som körpedagog i Betlehemskyrkan i Örebro. Jag tycker det är så härligt att ta en springtur varje morgon. I ur och skur drar jag på mig träningskläderna och så ger jag mig ut tillsammans med voven. Ibland behöver jag lite pepp och musik i öronen. Det kan vara snabb eller långsam musik, eller klassisk eller bitig musik. Det spelar inte så stor roll. Huvudsaken är att finns en uppbyggnad i musiken som gör att det lyfter och ger lite extra energi. Ibland lyssnar jag på en berättelse eller en podd. Det beror mest på vilken tid jag kommer ut på morgonen. Hur mycket hjärnan är beredd att ta emot och processa. Men nu och då så vill jag ha det helt tyst omkring mig och bara ta in ljuden runt omkring. Min egen andning och låta tanken vandra iväg fritt och obehindrat. Det är egentligen de bästa stunderna. När jag lyckas vara närvarande i varje steg. Ganska svårt tycker jag, men jag försöker träna mig i att inte alltid fylla tomrummen med ljud utan vara kvar i tystnaden. Där jag bor och oftast gör mina rundor så är det ganska kuperat. Vi har en runda som vi kallar havskärnsrundan som går upp på ett berg och som leder fram till en kärn, havskärn. Och i tanken så har jag delat in den rundan i tre etapper av branta uppförsbackar. Och det gör jag för att kunna känna att jag kan klara av en bit i taget. För mig är det en väldigt värdefull strategi med delmål och mål i livet som gör att jag orkar i längden. När man nått toppen så gör man en loop och sen så får man skörda frukten av sitt slit genom att samma väg tillbaka njuta av en lång, lång nedförsbacke. Ända tills man tror att man är nästan klar. Då kommer den sista uppförsbacken. Den är inte lika hög som de andra, men den kommer precis när man är som allra tröttast. Och vi kallar den för helvetesbacken. Vid det laget så har jag sjunkit ihop i hela kroppen och stegen är tunga och så är även andningen. Lutningen på överkroppen den känns mer som att den är vågrät än lodrät. Och blicken den faller inte längre fram än spetsen på mina löparskor ungefär. Jag kan säga att frestelsen att stanna och ge upp just där, den är väldigt stor. Jag träffade en löparkille vid ett tillfälle, du vet, en sån här spänstig, vältränad typ. Väldigt trevlig. Och han berättade att när du springer så ska du känna som att en tråd drar din nacke uppåt. Då får du mycket bättre utslag i steget och får ut större kraft. Jag analyserade min egen löpning och så märkte jag att när jag var som allra tröttast så tenderade jag att krypa ihop, sänka huvudet och endast låta blicken se någon meter framför mig. Ja, effekten blev ju att jag blev bara tröttare och att jag fick svårare att andas eftersom bröstkorgen och hela kroppen sjönk ihop till en sorglig liten boll. Jag gjorde det ju svårare för kroppen att leverera den muskelkraft jag behövde och la istället över hela kampen på den egna viljan. När jag insåg det så bestämde jag mig för att jag skulle följa hans tips och prova. Och det blev väldigt bra. När backarna blev för tunga och orken trött så tänkte jag på den där tråden som lyfte mitt huvud uppåt och effekten blev att jag rätade på ryggen och fick en stolt hållning som frigjorde andning och känslan av att jag kan och jag orkar kom och infann sig. Jag lyfte automatiskt blicken och såg längre framför mig och kraften kom trots att det var tungt och uppför. Tänk, det är typ precis samma sak som jag säger till mina sångare allt som oftast, fast i lite andra termer. Att man ska känna som att en tråd lyfter bröstkorgen uppåt och framåt för att få en hållning som ger en maximal tillgång till lungor och kropp. Det som utgör sångarens instrument. Det är ju precis samma sak. Den punkten i bröstkorgen brukar jag kalla för glada punkten och den sitter ungefär här.
Och den kallas för det därför att när den hålls upp så gör det att kroppen ser glad ut genom att hållningen inte ber om ursäkt för sig. Och det i sin tur leder även till att man ibland ofta känner sig lite gladare. Det ger så många goda spin-off-effekter för alla delar av kroppen, precis samma som när jag springer och är sådär slut och trött. Jag tror faktiskt att den här tankegången kan stämma in inte bara på löpning och sång, utan även på livets många andra delar. När det är tungt i tillvaron och backarna och molnen hopar sig så har det hjälpt mig att känna att Gud lyfter mitt ansikte, att han rätar min ryggrad och han hjälper mig i rätt riktning så att jag kan hitta den där glada punkten i livet. Ett steg i taget, men med ett större perspektiv och med mer kraft i både ande, kropp och själ. Jag vet att livet ter sig väldigt olika för oss var och en, men jag kan ju bara tala utifrån mig själv och min erfarenhet. Och det är att om jag hämtar kraften där den bäst finns att få och låter mig bli upprättad av den som vill mig väl och som har mitt goda för ögonen, då vet jag att hjälpen kommer. Att kraften, modet och hoppet att klara av backarna kommer till mig. Till och med helvetesbacken. Margareta Melin har formulerat det så här vackert. Jag går i din glädje var jag går. Från alla håll når du mig. Din frid går över mitt förstånd och sänker rottrådar i mitt undermedvetna. Din rättfärdighet rätar min ryggrad och stryker bort skuggan av skam. Din glädje lyfter mitt ansikte och fyller lungorna med jubel. Nu lever jag inte längre, inte jag, men du lever i mig. Och därför lever jag själv, äntligen, verkligen. Idag önskar jag dig en glad och stolt hållning. Jag hoppas du har hittat din glada punkt, eller att du hittar den. Låt den där osynliga tråden dra dig uppåt och räta din ryggrad, hjälpa dig att hålla huvudet högt och lyfta blicken mot det som finns omkring dig och som ligger framför och ovanför dig. Gläds över alla de backar du klarat av i livet och fortsätt att leva i Guds frid. Äntligen. Verkligen.